Då så, återigen hjärtligt välkomna hit till Katarina församling och Morgonforum. Vi som arrangerar det här som forum, idéburna organisationen med social inriktning. Och vi gör de här seminarierna för att vi belyser de riktigt stora samhällsutmaningarna och titta på vilka aktörer som ska göra vad för att lösa dem eller göra någonting åt dem. Där är civilsamhället som vi representerar är en väldigt viktig del, men även den offentliga sektorn och näringslivet, två viktiga parter som vi pratar med under den här morgonformen. Vi har pratat om klimatkollaps, om vi kallar det här med medborgarplikt eller om det är bättre med frivilligt civilförsvar, eller som vi då kom fram till, en kombination av båda två. Vi har pratat om flygbolagens ansvar för drunkningarna i Medelhavet. Vi pratade förra seminariet om religiösa organisationer som kraft mot våld. Nästa seminarium kommer vi prata om ad hoc-organisering eller etablerade organisationer i flyktingmottagandet. Men idag så ska vi prata om välfärdssystemet och välfärdens framtid. Vi ska prata om frivillig arbete och frivillig arbete inom kyrkan framförallt som en lösning på välfärdens utmaningar. Kan det fungera så att det är i så fall, på vilket sätt och vad ska vi ha frivillig arbete till och vad ska vi ha kyrkan till? Vilken roll ska kyrkan och andra frivilliga organisationer, både religiösa och andra, ha i välfärden? Eller andra aktörer, jag vill säga också andra arenor eller andra sätt att kunna organisera sig och engagera sig som medborgare. Idag släpper vi också den här boken som finns idag. Den kostar, från idag kommer den att delas och köpa i bokhandlarna från 90 kronor. Men för er som vill passa på att köpa den också, eller är det för 20, så det är ett bra erbjudande. Den här boken har vi, det är Martha Milmes Lemon som har skrivit den, och hon har också varit lite engagerad i det här projektet som vi har haft tillsammans med Svenska kyrkan, Kommunal, Röda Korset, Frivillighet Norge och Center för frivilligt socialt arbete i Danmark. Så vi tittar på den nordiska modellen för frivillighet i välfärden. Hur finns det en nordisk modell? Det har vi kommit fram till att det finns väldigt många saker som särskiljer oss från framförallt det engelska och det tyska exemplet som vi har studerat exempel. Och just det engelska exemplet är också i fokus för Martas bok. Och jag vill också poängtera att den här boken skrevs innan den senaste händelserna inom frivillighet i samband med flyktingvågen som har kommit till Europa och till Sverige. Så att den tar inte explicit upp det enorma engagemang som har mobiliserats på sista tiden. Men de här frågorna är ju väldigt relevanta för den situationen som är i. Men Martha ska prata lite mer om det och jag lämnar över ordet till dig helt enkelt. Du har en... Välkommen och varsågod. Tack Anna, och roligt att se så många här som vill prata om de här frågorna tycker jag. Jag är lite ensam att sitta och skriva boken, men det är kul att det är några som vill läsa den förhoppningsvis. Och det jag tänkte göra idag, tänkte prata i 10 minuter, en kvart och ge lite liksom inblick i, lyfta några frågor från boken som vi sen ska diskutera vidare sen. Och tyvärr så får jag inte göra min dator prata med PowerPoint, så ni får koncentrera på vad jag säger istället för att ställa på bilderna. Men de kan jag göra tillgängliga sen om ni är någon som vill ha lite stödbilder efteråt. Ja, men jag tänkte inte börja där boken börjar, men jag tänkte börja istället i när Svenska kyrkan publicerade siffror, statistik om det vi hade i våras, så var det stort fokus i pressreleaserna då på det höga antalet människor som kunde tänka sig arbeta frivilligt i eller för kyrkans räkning. 700 000 individer har man räknat ut efter liksom ett
ja, statistikinsamlar från ett representativt urval av befolkningen. Kan Lena kyrkan ses som potentiella frivilliga arbetare? Men jag tänkte när jag såg de siffrorna, det är väldigt lätt att svara på en sån fråga i positiv ton. Om det inte ställs något krav på att man ska bevisa sin positiv inställning, alltså faktiskt befinner sig utför frivilligt arbete. Och då började jag fundera på vad det svaret betyder hos många. Kanske kan det spegla en allmän positiv attityd till Svenska kyrkan som en organisation som utför frivilligt socialt arbete. Och kanske kan det också vara ett uttryck för att uppleva behov av allt mer frivilligt arbete när vi upplever en allt mer pressad offentligt välfärdssystem. Intressant nog dock kontrasterar detta statistik mot siffror som samlades in av min kollega på Ersta Sköndals högskola. Som säger att allt fler människor är beredda att arbeta. De samlade in statistik 2014 och ställde samma frågor som de har ställt från 94 år framåt, så de kan jämföra över tid. Och då när de samlade in de här siffrorna om frivilligt arbete med allmän så ställde de en påstående. Om stat, kommun och landsting tog sitt fulla ansvar skulle det inte finnas något behov av frivilligt arbete. 1994 så instämde 11% av de svarande i det påståendet. 2014 hade siffran stigit till 31%. Och Johan von Essen, Magnus Jägermalm och Lasse Svedberg som skrev rapporten, kommenterade rapporten. Deras kommenter till den där stigande siffran var att en möjlig tolkning till det minskade stödet till det ideella arbetets betydelse för samhället, att den svenska välfärdsmodellen, där stat, kommun och landsting har en dominerande roll, har uppfattats vara utmanat av att ideella organisationer och privata företag är aktiva inom välfärdens kärnområde. Och att en sån utveckling alltmer uppfattas vara ett hot mot det traditionellt som uppfattas som det goda samhället. Med andra ord så kan man säga att denna negativa inställning till betydelsen av frivilligt arbete kan ses mer som en kritik av regeringen och av brister i välfärdssystemet. Där frivilligt arbete uppfattas som att den fyller luckor i välfärden snarare än att tillhandahålla kompletterande välfärdstjänster. Och den förklaringen skulle stämma väl med de studier av uppfattning om och förväntning på kyrkans roll inom välfärden som har genomförts på mitt forskningscentrum de senaste 10 åren. Och som har visat upp liknande skeptisk syn på kyrkornas roll som tillhandahåller av välfärd, där detta ses som inkräktande på grundläggande tillhandahållande av välfärd, som man ser som myndigheternas ansvar. Om man tittar särskilt på kyrkans roll, inte bara på frivilligt arbete i allmänt, så visade en undersökning som gjordes 2014 på uppdrag av kyrkan mellan forskare på Kommunikationscentrum att allmänheten är ofta positivt inställd till kyrkans engagemang i att tillhandahålla välfärd. Bara 13% av de tillfrågade då svarade att de absolut inte skulle vilja se Svenska kyrkan utföra tjänster inom skola, hälsa, sjukvård. Och det kan man jämföra med svaren när det gäller andra religiösa organisationer, som muslimska organisationer, där 53% sa att de inte skulle vilja se som pengar på mig. 45% för Pingstkyrkan och 40% för de vinstdrivande organisationer som också då när de frågan ställs hade varit mycket blåsväder i medier kring de här frågorna. Och framförallt i den undersökningen så svarade folk att de såg det särskilt lämpligt för kyrkans stor förtjänst för de mest marginaliserade grupper i samhället. De som står utanför arbetsmarknaden och de som är hemlösa eller långtidsarbetslösa. Och detta är i linje med vissa modeller för hur man kan se på frivilligorganisationens roll i välfärd som utarbetas som en forskare som heter Kramer. Som pratar om att organisationer i civilsamhället som kan fylla en innovativ roll, en ledande roll i att utveckla tjänster.
de som hamnar utanför ramverket för det som myndigheter tillhåller. Och sen som eventuellt kan efter ett tag sen riktas in i gasbehovet. Och traditionellt sett i den svenska modellen så har kyrkan spelat en sån innovativ roll. Etablerat tjänster som sedan har lyfts in i det mer allmänt utbud. Så kyrkan ses som många med andra ord som en komplement till det statsgaranterade välfärd för alla. Men de nya förändringarna i välfärdssystemet som vi ser väldigt påtagligt idag ställer frågan, kan den här konsensus om kyrkans roll och även andra och civila samhällsorganisationers roll som en komplement till en omfattande välfärd som tillhandahålls av myndigheterna. Kan den förbli möjlig? I skriften tar jag upp forskningen av både den svensk-amerikanska historikern Lars Trägård och av professor i ekonomi Philip Wikström som är på Handelshögskolan. Som båda har från olika håll belyst den här frågan om vad är den svenska modellen historiskt sett, vad är speciellt med den? Men också var är den på väg. Och Lars Trägård i sin analys tycker att han ser en förskjutning i det svenska samhället idag. Bort från den här allomfattande välfärdsstatmodellen. Tillbaka till en stora fokus på filantropi som vi inte sett på många år. Och om han är rätt i det så tänker jag att alltså om det sker en förskjutning. Inte bara mot att lämna över, det vill säga outsourcing av tillhandahållandet av tjänster. Men också mot en minskning av det offentliga ansvaret för vissa delar av välfärd. Frågan är, var finns utrymmet idag för kyrkan att fortsätta spela den här innovativa, leda verkligen nya områden och kompletterande dem? Istället kan det vara så att kyrkan som frivillig organisation i det här fallet hamnar som en utförare och även kanske finansiär av tjänster inom vissa områden. Och den rollen betonar på ett nytt sätt att det är kyrkans motivation men också dess förmåga att agera som en vinst. Trägård nämner den svenska modellen på välfärdsområdet som ett talat exempel på en pågående omstrukturering av det svenska civilsamhället. Där man ser antalet serviceerbjudande och professionaliserade icke-vinstdrivande organisationer öka samtidigt som medlemsbaserade politiska organisationer minskar. Han påpekar dock att situationen är mer komplex, att man inte kan bara dra det här som en svartvit förändring som händer så. Och det är ju sant att politiska organisationer med medlemskap minskar liksom att alla andra organisationer. Det är dock också sant att de förblir starka på andra områden, bland annat inom sporten, och att frivilligt arbetet också förblir omfattande, vilket undersökningar från erkännande avvisar. Det måste också sägas att även om antalet icke-vinstdrivande organisationer som tillhandahåller välfärdstjänster ökar så är det från väldigt, väldigt låga nivåer i det svenska kontexten. Sådana organisationer står än så länge bara för en liten del av de organisationer som erbjuder välfärd. Och detta väcker frågan vilken roll kyrkan som organisation kan spela i ett sådant välfärdssamhälle. Men också vilken inställning människor fortsättningsvis kommer att ha till tillhandahållandet av välfärd och sin egen roll i en mer differentierad, mer blandad sektor. Både som brukare av välfärdstjänster och som utförare av välfärdstjänster i en frivillig roll. Jag vill säga ett par ord om, eftersom mycket i skriften handlar om den brittiska kontexten. Jag tänker inte grotta ner mig i detaljer, det kan ni läsa sen, men jag vill säga ett par ord nu om den brittiska för att ge lite bild på det för att sen återknyta till vad jag ser de stora utmaningarna i Sverige. Och varför jämför vi med det brittiska systemet? Jo,
den framhålls ganska ofta, den liberala välfärdsmodellen som finns i Storbritannien. Som en modell där frivilliga arbetare och frivilliga organisationer alltid haft den roll när det gäller välfärden. Som en naturlig del av välfärdssystemet. Och där Sverige kanske kan lära sig någonting nu. I en tid där det är oklart hur vi ska finansiera den här omfattande välfärden. Och inom kyrkliga kretsar också så har det lyft en del uppmärksamhet mot Church of England. De statsanknuten kyrkor som har alltid överlevt på mycket knappare resurser än Svenska kyrkan. Och som ett exempel är en kyrka där många aktiviteter både finansieras och skötas genom frivilliga insatser. Men jag vill hävda att det är ofta när vi tittar mot Storbritannien i båda fallen, liksom både när det gäller välfärden och kyrkans fortlevnad, så ser situationen i Storbritannien i instrumentella termer som en lösning som skulle kunna lyftas in i det svenska sammanhanget som råder på vissa problem. Inte minst det här med bristande ekonomiska resurser. Och det finns en vis logik i det. Det finns ju ganska många likheter, både historiskt och organisatoriskt, mellan England och Sverige. Men det finns också en hel del olikheter. Framförallt vad gäller välfärdsmodellens uppbyggnad. Och en av de sakerna jag ville göra med den här skriften var att börja på att försöka tänka igenom de eventuella konsekvenser för både kyrka och samhället. Av ett utvidgat nyttjande av frivilliga insatser enligt den politiska modellen. För att ge en liten snabb bild av den politiska kontexten. I en undersökning som gjordes 2013-14 så visade det att 41% av den brittiska befolkningen arbetar frivilligt på formell basis, det vill säga inom en organisation eller en klubb på något sätt. Man har gjort så minst en gång under det året. Så det finns en hel del frivilligt arbete i den kontexten. Samtidigt som Anna nämnde i sin introduktion så är det en sfär som har pågått mycket förändring av hela civilsamhällets villkor under de senaste åren. Redan 1997 så skrevs en rapport om påverkan av att införandet av ett kontraktkultur i fråga om civilsamhällets tillhandahållande av välfärdstjänster. Och då förutspådde forskarna att detta kontraktkultur skulle påverka framtida engagemang och frivillig sektors verksamhet. De tar upp ett antal frågor som är väldigt relevanta på förhållande två årtionden senare. De påpekar arbetsbörden, ansvarsgraden och kraven på frivilliga arbetens skicklighet och förmåga har ökat avsevärt efter man har infört mer av en kontraktsfrivillighet. Och det därför har blivit svårare att både rekrytera frivilliga arbetare och att få dem att stanna inom organisationen. De påpekar också att frivilliga arbetens roll i serviceverksamheten blir mer formaliserad och i någon mån professionaliserad. Samma fråga tas upp i en rapport som skrevs förra året om hur den ekonomiska krisen och nedgången har påverkat frivilliga organisationer i Storbritannien mellan 2011 och 2014. De tog upp samma utmaningar som lyftes 1997. Men säger att den hårdare ekonomiska klimatet inte har skapat nya problem, men den har däremot förvärrat de problem som man länge har brottats med. Alltså samma fråga som togs upp 97, men nu ännu mer akut. Mot denna bakgrund kan man titta lite på hur ser frivilligt arbetet i och för kyrkan egentligen. En rapport för Church of England 2007 visade 8% av alla som gör någon form av frivilligt arbete för kyrkliga organisationer. Men inte bara inom kyrkans väggar. Och samma rapport visar att 4 av 10 regelbundna kyrkobesökare i England gör frivilligt arbete för någon annan organisation än kyrkan.
Ja, och samtidigt är det viktigt att påpeka, frivilligt arbete för kyrkan kan innebära många olika saker när man svarar på en sån fråga. Så kan det vara allt från en del i samverkan på en söndag morgon till att hålla kyrkan på valdagar, till att leda barn och ungdomsverksamhet eller ansvar för en foodbank. Det finns också lite undersökningar som fokuserar på kyrkobyggnader och vilket frivilligt arbete görs i anslutning till kyrkobyggnaden i landet. En undersökning på det 2010 visade att 1,6 miljoner frivilliga arbetare finns inom kyrkan i England, inte bara engelska kyrkan. Och att 200 000 av dem inte är medlemmar i någon kyrklig församling. Det vill säga de gör frivilligt arbete inom kyrkan eller i kyrkans namn. Men de är inte medlem i någon församling, de är inte aktiva gudstjänstdeltagare till exempel. Då får man komma ihåg att medlemskap är väldigt annorlunda i den brittiska kontexten än i den svenska till exempel. Men det tycker jag leder till ett intressant konstaterande. Det vill säga att de som arbetar frivilligt inom och i anslutning till kyrkorna är inte nödvändigtvis aktiva medlemmar i församlingar. När det gäller socialt verksamhet som kyrkorna bedriver, man har inte diakonalt verksamhet som man har i Sverige, om man kommer ihåg. Så det blir mycket mer projektarbete och det varierar väldigt mycket från församling till församling. Det gjordes en undersökning 2013 som visade att 54% av församlingarna i Church of England driver organiserat arbete för att ta itu med åtminstone ett socialt behov i det egna samhället. Och där finns det också siffror på att det finns väldigt mycket frivilligt arbete där de som är nyckeln till att som socialt arbete kan ske. Jag tänker inte rabba upp siffrorna här. Men. Och Church of England hävdar att fler människor uträttar obetalt arbete för kyrkan än för någon annan organisation i samhället. Ett exempel på en sån, jag tänkte bara liksom dra ett konkret exempel på den typen av verksamhet som ofta nämns när man pratar om sådana saker. Det är just en food banks. Och det visar kanske lite om bredden och typen av aktiviteten. Och det finns rapporter som visar att mycket av kyrkobaserat frivilligt arbete, som det som nämns i den här undersökningen som jag pratade om, har just att göra med utdelning av mat via foodbanks. Och många av dem som finns i landet är just knutna till kyrkor. För att liksom ge en liten bild av hur det ser ut. Det största nätverket av sådana foodbanks heter The Trust of Trust. Det finns över 430 i Storbritannien på över 1200 platser. Så det är väldigt stort. Och det är ett nätverk som är stött av 12 000 kyrkor och 8 000 skolor. De delar ut mat till över 900 000 vuxna och barn förra året. Och den organisationen uppskattar att de sysselsatte minst 4 miljoner vuxna och barn i det frivilliga arbetet kring foodbanksverksamhet. Och det här tycker jag är ett intressant exempel. Det här handlar inte bara om kyrkan då, det här. Men att kyrkorna samarbetar med sekulära organisationer för att svara mot ett behov i det lokala samhället. Och där kyrkans lokala blir det oftast så att det händer i kyrkan, men inte bara kyrkfolk som arbetar med frivilligt. Men om man skulle fråga många av de frivilligt arbetarna som jobbar för en förbund, så skulle de inte säga att de arbetar för kyrkan i det sammanhanget. Och Trust of Trust är en oberoende välgörenhetsorganisation. Själva organisationen har ingen formell anknytning till kyrkan. Men jag tycker att det exemplet just med food banks är, det ger liksom en träffande bild på en annan aspekt, på utrymme. Alltså både att man använder kyrkans lokala i de här sammanhangen. Men alltså det är också ett exempel där kyrkan i Storbritannien är ett komplement. Komplementera
utrymme i förhållande till statlig service. Och där sådana organisationer kan fylla ett rum där volontärernas engagemang är en viktig förutsättning för att de ska kunna göra så. Ja, nu vill jag bara avsluta med att säga något om varför det här är intressant för Sverige då, att det här statistik om England och frivilligarbete i England. Jag hävdar att det vi har sett, och det finns mycket mer i rapporten från brittisk kontexten, ger en tydlig bild av en frivillig och samhällssektor som allt mer domineras av vad man kan kalla volontär engagerande organisationer, i motsats till volontärledda organisationer. Och ett allt större fokus på sådana organisationer som tillhandahåller av tjänster i statens eller kommunens ställe med hjälp av andra resurser. Och det stämmer väl överens med rapporten från ett oberoende panel som har liksom granskat civilsamhällesoberoende i England, har visat att detta har lett till ett hot mot sektorns oberoende och organisationernas möjlighet att driva kampanjer mot och att utmana statlig policy. Men frivillighet inom och för kyrkan är något mer än så. Volontärerna är en integrerad del i kyrkans grundläggande struktur, och kyrkan skulle inte förmå genomföra ens de huvudsakliga uppgifter, alltså genomföra gudstjänsterna på veckovis. För att inte nämna att börja med socialt utsökande verksamhet, utan de frivilliga krafter som leder och genomför mycket av arbetet. Dock är kyrkan inte immun mot de påtryckningar som samhället i övrigt är utsatt för. Externt finansierade projekt är väldigt frestande när ekonomin ansträngs och när man ser att det finns ett stort behov för det man vill göra. Men en viktig fråga som jag tycker liksom kommer fram när jag har skrivit på det här är: vad kostar detta kyrkan? Både med tanke på att man tar emot pengar och går in i ett partnerskap som kanske i det långa loppet äventyrar möjligheten att talas klarspråk, vi pratar ofta om en röst i samhällsdebatten. Men också när man börjar använda och ta till sig en retorik som har ideologiska rötter som är väldigt främmande för kyrkans grund. Och sen finns det en mer prosaisk plan. Frågan är åldrande församlingar som kanske inte så länge förmår bära den bördan de har burit på många år. Och den stora frågan i den engelska kontexten är ju vem som ska ta över efter dem. Med tanke på att både religiösa engagemanget och synen på frivilligt arbete håller på att förändras, som man ser en stor generationsskifte. Jag ser inte några enkla lösningar. Och det är inte otroligt att ersättarna till de här äldre eldsjälen som kommer att tränga in sig på kyrkporten. Men av de rön som finns i boken och på andra ställen så tycker jag att man kan se att människor, inklusive de som inte har en anknytning till kyrkan idag, gärna kan tänka sig arbeta frivilligt inom och för kyrkan om omständigheterna de rättar. Så det är kanske så att det finns nya vägar framåt om man verkligen vill något. Att personligen be människor och involvera dem i planeringen och förberedelse för olika aktiviteter så de känner ansvar för det frivilligt arbete de ska utföra. Kanske inte kommer göra att fler människor delar ut psalmböckerna i framtiden. Men det kan resultera i nya frivilliga initiativ som i kyrkans namn kan göra skillnad i samhället. Tack! När vi pratar om gränslandet här mellan offentlig sektor och civilsamhälle eller kyrka, så har vi förstås ett behov av kommentarer från representanter från den här sektorerna. Därför har vi bjudit in Olle Karlsson som är kyrkoherde här i Katarina församling och Lydia Bjurgren som är en av de ansvariga politikerna från Stockholms stad för frivillig sektor och stadens samarbete med organisationen.
Och jag tänkte att jag skulle ge er några minuter att kommentera ganska fritt på det som Marta har sagt. Och Olle verkar vilja att det är Emilia ska börja. Ja, men det låter väl jättebra. Så Emilia, det är ju väldigt intressant att få höra mer om. Jag vet att ni har ju jobbat och du har ju liksom profilerat lite som civilsamhällets försvarare också i det senaste flyktingmottagandet och de diskussioner som har varit kring det. Så att, jag lämnar över till dig. Du får stå eller sitta som du vill och kommentera på det som du just har hört. Tack så jättemycket. Det var jätteroligt att få vara här. Jag tror att det här är en diskussion som kommer att bli det är väldigt aktuell nu och det kommer att fortsätta vara under en längre tid. Just i bakgrund av det som du beskriver med det vi åtminstone enligt min uppfattning har sett liksom en välfärdsstat som trots allt backar undan något och där vi också har sett en väldigt stark drivkraft som tar ett ansvar och vill på något sätt kompensera för det här, men kanske också delvis äts upp av den känslan av ansvar och engagemang. Och om man tittar på hur vi jobbar i Stockholms stad så har vi ju en överenskommelse som egentligen är mellan socialförvaltningen och äldreförvaltningen som inte är på mina områden som arbetsmarknad och idrott. Men som jag liksom den responsen som vi har fått nu sedan vi vann valet för ett år sedan är att det här snarare har blivit liksom ett diskussionsforum än en plats för liksom överenskommelse om hur vi kan samarbeta inom välfärden. Så att den ska förnyas nästa år och då vi ser det som en möjlighet att ha en liksom förnyad diskussion om hur man faktiskt ser på vad innebär den här överenskommelsen framöver. Sen har vi börjat arbeta med det som kallas elevoffentligt partnerskap där vi helt enkelt tecknar avtal med frivilliga organisationer i civilsamhället för att göra visst arbete. Och här kommer man ju verkligen in på vad är frivilligt engagemang och vad ska vara välfärdsverksamheter. Min ryggradsreflex har alltid varit så att generell välfärd ska vi få offentligheten sköta och det som liksom är utöver er civilsamhället eller frivillig sektors roll. Men vi har ju hamnat just i det här läget för eftersom att det är så stor del av finansieringen som bygger på att man på något sätt gör uppdrag åt den offentliga verksamheten så är intressekonflikten finns ju redan där. Vi ser redan idag när vi liksom vill göra utökar offentliga uppdraget att man krockar ganska mycket. Reflexen från många idéburna organisationer blir det så att varför stampar ni in på våra områden? Det här är något som vi kan få betalt för att göra, då kan inte kommunen göra det, då snor ni en källa till vår finansiering. Så att komma tillbaka till det här liksom innovativa rollen, det tror jag är ganska lång väg faktiskt idag, redan i Sverige, även om det såklart skiljer sig mycket från liksom, runt om resten av världen. Men jag tror ju att vi alla skulle vinna på att ändå pressa åt det hållet. Och inte minst så Lisa King på Södertörn har forskat lite om just engagemanget i våra förorter i Sverige. Där vi ser att det politiska liksom, engagemanget faktiskt har blivit, inte menar inte bara partipolitiskt utan liksom, politiska bredare mening, har blivit lidande av att frivilligsektorn i våra lite mer utsatta förorter tvingats ta allt mer av välfärdsansvar och heller inte får att ekonomiskt liksom, stöd för att bedriva ett annat frivilligt eller socialt arbete där man får just ekonomiskt stöd för att hantera välfärdsfrågor där kommunen och stat har backat. Så att jag tycker det är en väldigt liksom, spännande bok som faktiskt också egentligen väldigt mycket bekräftar de tendenser som vi har sett. Och jag tror att det finns mycket kvar att göra. Jag tror att vi befinner oss i en fas där typen av idéburet offentligt partnerskap är viktigt och fyller en stor roll. Det blir ett sätt att inte liksom göra upphandlingar som bara
egentligen för de allra största frivilliga aktörerna utöver privata vinstdrivande bolag, utan ett sätt att arbeta även med mindre frivilliga organisationer, men att hitta sätt att liksom utöka andra föreningsstöd som gör att det här inte är enda grunden till frivillig sektorsorganisering, tror jag är jätteviktigt om vi inte ska gå i den här utvecklingen att man bara blir en utförare av välfärdsuppdrag istället för att vara liksom en stark röst och framförallt en social och demokratisk plattform för människor att växa och samhället att utvecklas. Tack så jättemycket. En applåd till Emilia också. Kan du lämna över din mikrofon här till Olle, så behåller jag min mikrofon. Jag tänkte på det här som Marta sa, om stat och kommun tog sitt ansvar så skulle frivilligorganisationen inte behövas. Vad säger du om det? Jo, men så är det väl i Sverige. Och i samhället har det varit ganska klart att det så, men jag tror även att det är så i kyrkan egentligen. Alltså, det är att vi talar om frivillighet, vi vill ha frivilliga. Men jag tycker hela den utvecklingen jag ser i den här och den brottningskamp som funnits hela tiden, att alltså när vi väl kommer till de grundläggande uppgifterna, att släppa ifrån sig privilegier, ser man frivilligheten som en brist. Så vi ser alltid mer resurser, mer kompetenta de anställda. Så jag tycker att det är en väldigt intressant att se det här. Men jag lämnar över ordet till dig som vill också kommentera. Så jag tänker att det jag, vissa ord jag fastnar på det här, det är att det jag önskar att den här platsen ska vara är att vi ska vara en plattform som tillhandahåller en möjlighet för frivillighet. Att vara den plattformen, det har jag sett som mitt uppdrag när jag leder den här verksamheten. Och det är, och gör man det så blir kyrkan, eller det skulle lika gärna kanske vara folkhögskola, bibliotek, eller vad jag. Men gör man det så blir det en innovativ plats. Det skapas väldigt kreativitet när människor får vara med och växa. Och det där är jag väldigt stolt ändå, att vi lyckas på något sätt behålla de här rummen öppna. Och det är klart att då, det här blir nu, vi talade om det innan den här boken skrevs, så var det omöjligt att förutse flykting. Krisen till skolvarsel, men det är klart att det är en situation som liksom här hos oss och många andra platser dramatiskt förändrade liksom bilden av vad människor vill och förmår att göra. Dels då att då moskén och katedern samlar ihop samma sig, det är kanske fantastiskt i sig, men att då se 1000 volontärer, alltså människor som bekräftar det, som inte egentligen. Dels menar jag att jag är ateist och jag känner inget förtroende för kyrkan egentligen, men jag vill hjälpa till. Och att när människor att öppna upp, att skapa den arenan och sen att då också öppnar upp, att fördomar bryts så att man kanske visst vill vara del av en kyrka, men inte den kyrkan man har bilder av en kyrka eller någonting. Så att det här, och då sen kan vi se det där, och då finns det ju den här spontana fasen av frivillighet, att jag vill hjälpa till, det är liksom ett fantastiskt romantiskt liksom skimmer som prövar människor. Men det där går ju över ganska snabbt, som främst beser någonstans, utan sen upptäcker man bristerna och då börjar bråka med varandra. Det är inte så lätt, utan och det kan man se, vi höll ändå ut här, alltså, lyckas organisera den här frivilligheten i, om det är 9-10 veckor, och vi kunde se att det finns ju ett stort behov att vara med. Men sen nu är det ju också en vi människor fungerar ju så, nu är vi faran över någonstans, nu går vi tillbaka till våra vanliga liv igen. Och jag kan se det har öppnat upp någon slags möjlighet i de här husen, där människor med annan etnisk bakgrund plötsligt har vuxit, fått nya uppgifter. Vi har människor som verkligen vill vara med och hjälpa till, men nu har vi kanske inte de behoven. Fast vi egentligen självklart har vi ser vad som finns i vårt samhälle, så är behoven oändliga. Så att nu är vi inne i en annan andra fas här som aktualiserar, tänker jag, vad kyrkans roll är. Dels är det ju att vi
redan nu så är vi inne och börjar, vi har tagit emot en tredjedel av Stockholms transitflyktingar tillsammans med moskén här. Men den perioden är över och nu så har vi ändå bara fått in praktikanter, människor som har varit här några månader i Sverige, några som har bott i Sverige ett antal år som har plötsligt vuxit och kan tala svenska och bli förebilder. Och det här är en ganska hård match tycker jag nu, att inte stänga igen systemet igen utan faktiskt då driva på och ge möjlighet till den önskan att vara med som faktiskt finns. Och i den här fasen, och då är det ju, handlar det om två saker. Dels så handlar det ju om att vara kyrka, och där är det ju så att vår grundläggande uppgift kan ju alltid vara att vara ta uppdrag av andra aktörer. Vi ska självklart samarbeta, och jag ser redan här nu så kan jag tänka att vi tillsammans med moskén i Islamiturik, och vi kan bli en ganska intressant aktör faktiskt i det fortsatta arbetet där vi också, som också kan ge medel till för oss att stärka vår verksamhet. Men det kan ju alltid vara liksom vårt grundläggande uppdrag. Men jag tycker det är intressant, och jag tänker att vi kan som ideell sektor faktiskt vara en intressant spelare på välfärdsarenan. Där tycker alla som här politiker och alla att det är verkligen dags att ta kyrkan på allvar i fallet. Men det finns också en risk som betonar också, det är ju att vi blir bakbundna. Och därför är vi öppnat upp nu och fortsatt att vi har John här som har varit några månader i Sverige, så får vi inte bli öre för det, utan vi gör det för att vi vill vara en kyrka. Och det gör ju också att det finns plats för de som vill undervisa i svenska gratis här och så vidare. Så det är en win-win-situation. Och jag tycker sista ordet i boken bara är tycker jag är sammanfattar det vi alltid återvänder till, det vill säga personligen be människor att vara med. Ju längre den här rörelsen har fortsatt här när allting byråkratiseras ju, allting institutionaliseras, och så fungerar det i varje sammanhang. Så att man hela tiden i ett sammanhang återvända till att be människor att vara med, du behövs, är ett sätt att alltid försöka tänka annorlunda, och det är så, går så fort när människor faktiskt inte behövs längre. Och människor trivs bara där man behövs. Tack så jättemycket, Ola. Jag tror att vi kan ställa oss upp, så att det inte är något mycket bättre på morgonen. Och ja, nu får vi ställa er tillbaka någonstans. Så kan vi ha mikrofonen på rätt sida av... Så Martha, till att börja med, vad tänker du om deras kommentarer? Jo, men det är alltid roligt som forskare när man skriver någonting som folk tycker är värt att läsa. Nej, men jag tycker det är väldigt roligt att ni ser alltså de utmaningar som jag ser med det här forskningsperspektivet, att ni ser dem, fast ni har ju ni har andra glasögon på liksom. Ja, och sen så tycker jag det är väldigt härligt att du lyfter det, och jag avslutar rapporten med att för det var någonting som verkligen kom till under rapportens gång för mig. Det är ingen ny, alltså inget av det här är ju någon helt ny lysande upptäckt liksom, utan det är mycket kunskap som finns hos många i rummet, tycker jag. Det är ganska grundläggande, men samtidigt är det ganska lätt att glömma bort. Så när man i brittiska sammanhang till exempel, så blir det ofta sån här panik. Men hur ska vi få människor att engagera sig? Liksom, ska vi sätta ut annonser? Ska vi avgöra hos den här byrån eller någonting? Och det kanske är enkla att fråga bort för. Ibland är det enkla lösningar. Och det som talar rätt till människor, som du säger. Men om vi använder nu det här liksom flyktingexemplet och de senaste månaderna har det egentligen bara varit som exempel. Hur ska arbetsfördelningen se ut mellan det offentliga och kyrkan, och vad ska det offentliga som betalar kyrkan för och göra? Vad ska man inte betala för, och vad ska kyrkan överhuvudtaget inte göra? Det är liksom, det är tusen frågor i en. Men Emilia, vad skulle du säga, hur har ni agerat hittills? Vad har ni betalat för och vad har ni valt att inte betala för? Och hur har ni resonerat kring det? Just nu gäller det som hände liksom i september. Det började ju egentligen med att vi fick en stor mängd transitflyktingar som vi säger, som fortfarande liksom staten och inte vill använda som begrepp. Men, där vi helt enkelt för första gången på väldigt, väldigt länge i alla fall
var Sverige inte liksom en slutdestination utan en mellandestination. Och det här gick inte alls ihop med vår självbild, utan vi är ju liksom det landet som människor vill söka asyl. Vi är det landet där människor vill stanna, det bästa liksom man kan tänka sig om man kommer från oroliga platser. Och det här satt ju verkligen, jag tror alla ansvariga blev liksom helt ställda, men så här skulle det inte vara. Och då är det många som liksom, i historien nu som säger att det offentliga misslyckades. Och det är klart att det var så att det liksom offentliga samhället blev helt ställda. Men det var ju också så att tusentals frivilliga personer på en akut situation, en ny situation, en förändrad situation gick ut och tog ansvar, hjälptes åt och se till att de här människorna fick någonstans tak över huvudet, nya kläder, mat. Och jag måste säga det här till mig, att jag har svårt att se det som ett misslyckande. Jag tycker tvärtom, det visar en enorm kraft och ger en väldigt mycket framtidstro att vi har ett sådant samhälle där man löser en sån situation. Sen kan jag ju önska att det därefter hade gått lite snabbare att hitta de här samspelen mellan liksom de offentliga institutionerna och de frivilliga. Men jag tycker inte att det är liksom, jag tycker det var fantastiskt att se. Därefter har ju fortfarande liksom staten har ju hela tiden vägrat att erkänna att vi har något som heter transitflyktingar i Sverige. Och nu har man ju liksom löst den problematiken, eller hur man vill uttrycka sig, genom att göra det nästan omöjligt att komma in i Sverige om man inte tänker söka asyl. Så idag är ju inte det, liksom, just det är ju inte situation längre. Men där staden valde att gå in och helt enkelt betala statsmissionen kostnader för att driva transitboende. Men precis som Olle säger så var ju, de tog ju inte, de tog hand på barnfamiljerna som kom. Och sen så gjorde Katarina Kämling och Islam for Life en enorm insats i att ta hand om väldigt många andra människor helt utan ersättning. Och, eller väldigt lite stöd, ska jag säga. Vitt stöd, men inte kostnadsersättning. Och jag tror att det där är ju verkligen, det är förhandling så där någonstans också alla vi som väljer demokratiska individer får vara med och bestämma hur långt sträcker sig vårt offentliga ansvar. Idag har vi ett kontrakt att det sträcker sig till våra medborgare och människor som befinner sig i akut nöd, men det sträcker sig inte till alla människor som befinner sig i vårt land. Och det gör ju att vi hamnar i de här gränsdagssituationerna där vi väljer att ge visst stöd till frivilligorganisationer för att vi vet att de gör mer än vad vi som liksom, offentliga institutioner har i vårt samhällskontrakt att vi ska göra. Men vi ger inte full kostnadsersättning för det. Och jag tror att det är en ständig förhandling som pågår, men jag tycker just nu att sett att vi i Stockholm landade okej. Men när det gäller just liksom hur långt ska man sträcka det, så tror jag också att det är just det man förhåller sig till hur det ser ut idag. Om mitt alternativ är att asylboende drivs av Katarina Församling och Islamic Relief eller Bert Karlsson, så kommer jag att välja Katarina Församling och Islamic Relief än i dig. Varför då? Därför att jag tror att de just sträcker sig mer än till att se hur mycket pengar kan vi få per individ när vi gör det här. Och istället ser att så här, ja, men om vi får den här ersättningen per individ och kan lägga till vårt engagemang så får vi ut ännu mer. Men sen så är inte jag säker på att, liksom, att det är det bästa i långa loppet. Det kanske är så att liksom, man ska se även asylboendet precis som resten av offentlig verksamhet. Så här, ja, men tak över huvudet, mat, kläder på kroppen. Det ingår liksom i gemensamt finansierad välfärd. Och därutöver skulle Katarina Församling och Sam Grip kunna bidra med liksom det som handlar om gemenskap, utbyte mellan människor. Men det är inte riktigt i den gränsdragningen vi befinner oss idag. Men där tror jag att vi behöver stöta och blöta mycket framöver. Vilken utveckling ska vi se? Ska vi se så att vi helt enkelt ersätter frivilligheten för att göra hela arbetet? Eller ska man försöka snarare gå mot lösningar
där man återtar vissa saker i någon slags gemensam välfärd och ser frivillig sektor som komplement, innovationer som bidrar till mer av mänsklighet. Överväger ni att sätta sig i båda? Vi får se. Vi får se. Så att jag tänker viktiga nu är det här samtalet egentligen. Att då också få tid till liksom, att tänka vara klok. Sen så, jag ska inte vara först med, men jag tycker att samarbetet har fungerat väldigt väl. Och jag tycker att liksom Stockholms stad, Emilia var här förut och flera andra, att de ser till att faktiskt vi är en liten aktör. Men jag tycker att det har varit ett väldigt gott samarbete från alla håll. Så jag måste verkligen säga det. Så, verkligen. Så jag tycker att det både har gått och att jag hoppas det riktiga nu är att det här samarbetet får fortsätta. Och för oss, det blir också lätt då att vi har fått ett visst stöd också. Det är klart att det inte har täckt alls det arbete vi har folk kunnat göra, men det är också lite bra därför att vårt huvuduppdrag kan ju inte vara att alltid söka pengar. Sen här så kommer vi till läge om vi ska kunna sköta saker. Om vi ska göra någonting som är utanför vår kärnområde så måste vi sköta sig professionellt och då måste vi liksom det vara på samma villkor som andra. Men det är också en balansgång i det. Och jag tänker då att mycket av det här med som vi försöker få igång i nästa fas nu, det gör vi inte på uppdrag av samhället, utan det är att vara kyrkan. Vi vill gärna ha ett nära samspel och också det kan hända att vi behöver ett visst stöd för att kunna anställa samordnare och andra bitar. Men jag tror att det är i båda de här spåren, här behövs det tid att tänka efter. Alltså om vi kommer tillbaka lite till den här frågan om staten kommer som sitt ansvar skulle inte fylla och det skulle behövas. Alltså det handlar egentligen om som när kommer de frivilliga organisationerna in? Är det när samhället sviker eller finns det en egen värde? Det är ett snabbt svar jag bara skulle. Den här krisen visar ju att det finns ju inga enskilda institutioner eller några myndigheter eller en enskild kyrka som kan liksom lösa en akut kris. Och det kommer ju komma på gång egentligen. Så att i det läget var det framförallt vad vi gjorde, det var ju att det väckte, tycker jag, en slumrande godhet som finns hos så många, en möjlighet att hjälpa till. Och det är ju inte så liksom att världens problem är lösta nu bara för att inte vi har transitflyktingar, utan det är ju fruktansvärt värld vi lever i. Och hur kan vi skapa en medvetenhet om att alltså, det finns inga enskilda institutioner, någon politiskt system eller någon välfärdsmodell som kan lösa det här, utan här måste ju hela liksom, samhället, varje medlem, och det är ju kristna för mig, måste känna att jag är en nödvändig del. Det finns ju en annan aspekt som nu har vi bara några få minuter på oss, men som jag tänker att jag ska hinna med och ta upp. Det är det här med, alltså om det nu kommer, som du sa, det är hundratals personer som inte är engagerade, och som Martin också tog upp i sin inledning, att det är väldigt många av dem som engagerar sig i kyrkan i det här fallet, som inte är medlemmar och som inte är kristna. Och som kyrka så har man ju liksom en viktig roll som en kristen aktör. Och det offentliga har ju en roll för alla medborgare. Och det här måste ju också krocka på något sätt. Men jag tänkte, hur kan man kombinera det här? Som, är det inte lätt? Alltså jag tänker att det är Olle som är mottagare för den här frågan. Först och sen att det är mer också. Alltså, finns det inte, alltså om jag då som ateist skulle engagera mig i Katarina församling, så måste det finnas någon slags tak för hur långt jag kan vara med och driva, vad kyrkan ska driva för frågor. Om alla som engagerar sig i kyrkan är ateister plötsligt. Vad har vi då liksom, vad har tagit kristna aktörer med? Det beror ju också på vad man menar med att man är ateist. För många är liksom ateist i förhållande till en liksom förstelnad och liksom religion som vi lever upp till. Jag tror väldigt många människor har väldigt stark förkärlek för Jesu liksom, världspredikan exempelvis. Så att man ska frälsa folk? Nej, jag tycker att man är människa först. Alltså, och så länge, alltså, man får vara mycket ateist man vill för mig så länge man är djupt medmänsklig. Och jag tänker, i den vandringen tillsammans så är det liksom medkänslan, barmhärtigheten, det humanitära är alltid grunden för mig. Sen så är det ju det är ju inget inte att vinna en debatt om kristendom, islam eller ateism, utan för mig är det en livshållning som jag
Jag tycker mer att det har varit en bild av många. Jag ser en kvinna här som sa, jag är ju artist och så går jag med Katarina församling i Svenska kyrkan på mig och skrattar för sig. Så låt varje människa ha sin resa och process. Och Svenska kyrkan är ju en folkkyrka. Det är en bekännelsekyrka. Så vi, man får ju fast vara med och vilja själv man vill. Och det tycker jag är ganska vackert, för det enda sättet som man kan... Att, jag tycker vi är en, vi försöker vara en kristen plats, men sen får människor, då får man höra vilket skäl de vill, faktiskt. Jag tror, ja. Ja, hur ser staden på det här? Man ger uppdrag åt liksom, religiösa aktörer att stå för välfärd. Jag tror att vi skulle ha stora problem om det var så att liksom alla våra kommunala skolor drevs plötsligt av en viss religiös församling eller för den delen en viss politisk församling. Alltså, jag tror absolut att det är viktigt att ha mångfald eller neutralitet. Men om man liksom får knyta tillbaka lite till den alltså frågan just apropå liksom, vilka delar av föreningslivet och ideella som kommer välja att engagera sig, så tror jag väldigt mycket att det utrymmet också finns. Om vi har en ganska hög generell välfärd, så har man ju också fortfarande, kan jag utifrån min erfarenhet som har gått med i ett politiskt parti och funnit en gemenskap, och jag misstänker liksom många av er också, alltså då har man ju också mer tid och energi att engagemanget i en förening eller en församling eller en organisation kan ge andra saker än basic behov. Att vi får helt enkelt ett mer dynamiskt fungerande demokratiskt deltagande samhälle när man kan engagera sig i olika delar med olika premisser. Så jag tror liksom att ja, jag tror helt enkelt att det berikar sig självt om vi inte låter allt för mycket tid och kraft gå åt att, till att ta hand om det mest basala, det som vi ser i vårt välfärdssamhälle. Så. Tack så mycket. Jag tänker att jag ska låta Marta få lite av ett slutord. Sen så kommer vi just att kaféet är öppet efteråt. Vi kommer stanna kvar en stund och kunna fortsätta de här diskussionerna, för vi hinner ju som vanligt på en timme såklart inte slutföra alla tankar som jag har haft uppe. Men Marta, varsågod. Ja, jättekort. Jag tänkte bara plocka upp två saker som jag tyckte var spännande och roligt. De andra två lite. Olle pratade här i slutet om att det viktiga är vad man vill att kyrkan ska vara på plats. Och det ska vara en kristen ande, och då spelar det ingen roll att folk får välja bara med på deras egna villkor. Och det tycker jag är intressant. Och det jag lyfter i rapporten är just vikten av, du pratade om behovet av tid för samtal, jag tycker också behovet av tid för reflektion om varför kyrkan tar på sig vilka uppdrag, varför man inte tar på sig andra uppdrag och vad vill man göra utifrån en kristen grundsyn. Och också då, vilken retorik tar man till en? Det är en fråga som jag inte vill prata om så mycket här, men det är lite i rapporten att i England har det varit väldigt lätt att man har gått in i den politiska retoriken kring big society. För att det känns ju, det är lätt att, liksom, att ta sig an det och därför argumentera för en plats för kyrkan. Och där tycker jag det är jätteviktigt att ta sig an det som olyckligt. Så varför gör vi det här? Vad är de grundvärdena som vi vill ha och utgå ifrån det? Sen tyckte jag det var jättekul, Emilia, att du lyfte de här med den innovativa rollen. Alltså, vi fokuserar lätt på den dristiga verkligheten att det är långt bort idag. Men jag tycker att du formulerar det på ett bra sätt. Vi bör ju ändå eftersträva det. Och gör vi det, då kanske det finns hopp att vi kan utforma den verksamheten på det sättet. Vi kanske inte kommer tillbaka till den helt, men då kanske det finns en möjlighet då för frivilliga organisationer att vara med på den bild på det sätt de vill vara med på. Jag har inte mycket mer att säga, men det får bli en av. Tack så mycket. En stor applåd till hela panelen. En väldigt intressant aspekt i det här just i flyktingmottagandet som jag sett sedan september är ju vilka organisationer som var först på bollen väldigt tidigt från dag ett när det började bli
stora köer i Malmö och diskussioner i media, så var ju vissa då nätverk som Refugees Welcome, men även moskén här, nyare organisationer, mindre etablerade, väldigt tidiga. Det tog några veckor, sen kom Svenska kyrkan in i matchen, och sen ytterligare några veckor senare så började det offentliga höras ner. Och just relationerna mellan och problemen mellan de mindre etablerade organisationer och de väldigt stabila organisationer är det vi ska prata om nästa seminarium den 14 januari. Så då hoppas att vi får se er igen och sagt, dröj hemskt gärna kvar och prata vidare om de här frågorna. Tack så mycket för idag. Thank you.